Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming. Det blir väl närmare 30 grader, så att det blir ju, det är på tok för varmt att hålla på med sånt här egentligen. Vad har du för strategi för att klara det? Nej, men det gäller att dricka mycket och hälla vatten på sig, i alla fall på löpningen. Simningen blir nog trevlig. Ja, det är nervöst. Jag har aldrig gjort den här distansen förut, så att, det ska bli väldigt spännande och vädret och allt. Ja. Har du laddat på något speciellt sätt? Nej, dricka mycket vatten. Lite varmt, vad tror du om det? Ja, det är just det. Det blir väl kanske den största motståndaren idag, solen. Jag är nöjd bara att gå i mål, känns det som. Det känns väl lite pirrigt, men man har ju hållit på mycket med idrott i sitt liv. Så det gäller väl att bara fokusera på det man ska göra under dagen och köra på. Hur känns det då? Känner du dig pigg och som allt är som det ska? Men det känns bra. Jag är ingen riktig triatlet egentligen. Jag är glad motionär, så jag gör det här för jag tycker det är roligt liksom, och gör något annat under sommarhalvåret. Lite smånervös. Man undrar om man är förberedd, om man ätit ordentligt, har man gått på toa tillräckligt många gånger och allt sånt där. Men det brukar reda sig. Det vanliga kanske? Ja, precis. Vad tror du om dagens förutsättningar? Varmt. Mycket vätska behövs nog. Löpningen blir nog tuffast i värmen. Är värmen någonting som du brukar ha problem med? Nej. Då går det nog bra idag också. Ja, hoppas det. Mycket solkräm. Det känns bra. Det ska bli kul. Är det någonting du ser extra mycket fram emot? Gå i mål. Vilken är din starkaste gren då? Det är cyklingen, helt klart. Så där kommer det gå fort? Jag hoppas det. Får se. Det här med värmen kanske blir hög idag, hur ser du på det? Det kommer bli en tuff löpning, det vet jag. Jag är rätt känslig för värmen, så det kommer bli tufft, men det är bra att träna på det också. Då får du dricka ordentligt. Ja, det ska jag verkligen göra.
att vinna. Helt klart. Du såg inte så trött ut. Var det inget jobbigt? Jo, det var skitjobbigt. Men försökte väl göra en ganska stabil löpning och inte ge allt. Men man blir ju riktigt trött på slutet ändå. Men ja, jag är nöjd. Inget problem med värmen? Det var fruktansvärt varmt. Så jag fick ta det lite lugnare än vad man hade velat. Men anpassa farten efter värmen. Är du nöjd? Ja, det är. Jag menar, hur skulle man kunna vara annat, men... Ja. Jo då, nej, men jag är nöjd. Det var i alla fall med helheten. Sen finns det väl alltid saker att förbättra. Simningen till exempel, jag är inte riktigt nöjd med. Men cyklingen och löpningen får godkänt. Ni fick lite regn under cyklingen, det kanske var skönt? Ja, det var jätteskönt. Det var lite lurigt på något ställe. Jag fick lite sladd i en rondell bara, men det gick bra, som tur var. Grattis! Tack så mycket! Hur känns det här då? Alltid, självklart jätteroligt. Jätteroligt. Få göra det jag tycker bäst om här på hemmaplan. Det kunde inte bli bättre bland vänner och klubbkamrater som har hejat på varandra här längs banan. Jättekul. Den bästa tävlingen för i år. Absolut. Du, ni hade rätt tur med vädret va? Ja, vi började ju på morgonen och då var det ju en hel del mål. På cykeln så regnade det, det kunde inte bli bättre eftersom att det är väldigt varmt. Och så nu på löpningen då så har det varit sol och skönt. Ja. Tack Emma! Är det någonting som har gått extra bra? Jag tycker nog att jag tyckte på rätt bra på cykeln. Jag har lagt ner rätt mycket jobb på det, så det tycker jag nog gick ganska bra. Relativt mot hur jag har gått för mig tidigare. Mycket support efter vägen. Ja, och så funktionärerna längs banan har varit helt otroliga. Jättekul, de har fått ihop den här tävlingen fantastiskt på många sätt. Och sen har jag haft min familj längs vägen också, så att men det var väldigt kul. Jättebra jobbat. Frågar du hur det känns just nu? Inte jättebra, men vi är glada att det är över. Är du nöjd? Ja, det är jag väl med tanke på omständigheterna. En andra placering är alltid en andra placering. Men det gick bra ändå. Ja, det var ju varmt. Det var det som tog koll på mig. Nu är jobbigt. Grattis. Tack så mycket. Det känns väldigt bra att göra. Riktigt kul faktiskt. Tiden var 4:22 tror jag. Och den är du väldigt nöjd med, va? Ja, väldigt nöjd. Ja. Jag var i Vansbro och körde här sist och körde snabbare än den tiden då. Så det är en annan banprofil och så då, men det kändes riktigt bra, gjorde jag. Du knappade in lite grann på slutet. Ja men precis. Men jag kände på sista varvet att det skulle inte räcka hela vägen då till att ta sig upp förbi Jakobsson. Men det kändes stabilt gjorde på löpningen, tyckte jag. Det kändes ganska lätt. Det var ju värmen då som kanske var lite jobbig då. Det blev mycket vatten blev det. Annars, om du skulle sammanfatta det hela, hur... Jo, men det känns bra. Igår så var jag i Göteborg på Bruce var jag. Så det var inte den bästa uppladdningen för det här var det inte. Så vi åkte hem vid 12-tiden i natt. Så jag fick sova några timmar i bilen då. Så några timmar sömn då. Så jag var ju lite tveksam till att det skulle gå så bra som det gjorde då, men det känns riktigt bra att göra. Riktigt kul arrangemang. Berätta, hur känns det just nu? Ja, man blir ju lyrisk. Allra helst när man känner sig så stark på slutet. Här, istället för att man får kämpa i mål utan man kan öka. Man blir så nöjd, så det finns ju inte. Allra helst nu när det var så himla hett. Så jag är grymt nöjd. Ja, jättetrött. Kört ut allt som jag hade idag. Jag var faktiskt skadad för 10 månader, så började jag träna 8 veckor sedan. Så det är jag jättenöjd med, dagens tävling. Riktigt bra tid med tanke på allt. Ja, absolut. Jag är jättenöjd. Absolut. Det var fint arrangemang också. Inget problem med värmen? Jo, alla hade problem med värmen tror jag, men det var bra att det fanns vatten så man kunde skölja sig. Ja, jag är trött. Ja, men bra, det känns bra. Var det lite varmt? Ja, det var jättevarmt. Men det regnade lite grann på cyklingen. Gjorde det. Så det var ganska skönt. Hur känns det? Är du nöjd då? Ja, men det är jag.
Det är jag. Nu är man trött. Fruktansvärt trött. Värmen var hemskt på slutet. Inga skuggpartier. Nej, det var bedrövligt. Men nu är det gjort. Och det är skönt, förstår jag. Ja, men det är skönt. Nu får man ta sig ett dopp där. Har det gått som planerat? Ja, det, är precis, det har gått precis. Cykling gick perfekt. Simningen, det var lång simning. Och löpningen tar ut sin rätt. Det får man ju räkna med. Hur känns det just nu? Jobbigt och varmt. Extremt varmt. Var det jobbig löpning? Löpningen var extremt jobbig. Cyklingen var lätt, men då gick man på för fort på cyklingen. Så benen var helt slut när jag började löpa. Och så var det ju, det var inte så varmt när vi cyklade och så det regnade lite. Men sen så blev det ju världens bara svinvarmt. Helt enormt jobbig, även om det var tvärplatt. Så. Det hjälpte till att ha familjen som stöd, förstår jag. Ja, ja, det var bra det. Allihopa här, morsan och farsan och sådär, så det var bra. Barnen hejar på dig rätt bra, va? Ja, absolut. Hela tiden. Hur känns det? Una cerveza, por favor. Jag är från Spanien. Jag har nu en sangria, sangria. Det känns bra. Tuff, jag har lite ont i min fot. Så jag har kämpat på lopp. Men jättebra, bra väder. Så perfekt, tack så mycket. Adios! Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming.